Sådär ja, nu har jag tagit mig upp på höjden här på Kåsehuvudet och ser framför mig Ale stenar. Kolla lite is! Ja, vilka vågor! Ja, men då har vi kommit fram till hamnen i Kåseberga och vi nosade upp en parkering direkt, vilket var riktigt gött. Så på med ryggsäcken och en alldeles för tjock tröja. Det var mycket varmare än jag trodde. Och så började vi den bitvis ganska branta promenaden upp till Ale stenar uppe på höjden. Det var en fin kväll, mycket turister som både satt och fikade på bänkarna men även på filtar i gräset. Det var underbart härligt. När vi hade kommit upp för de branta trapporna är det en bit kvar ut till själva huvudattraktionen. Ale stenar är Sveriges största och bäst bevarade skeppssättning och ligger verkligen storslaget belägen ovanför Kåseberga hamn, hela 32 meter över havet. Skeppssättningen är daterad till omkring år 600 till 1000 år efter Kristus och består av 59 stora stenblock som vardera väger omkring 5 ton. Det var varmt det. Otroligt, riktiga bjässar verkligen. Skeppssättningen är totalt ungefär 67 meter lång och 19 meter bred och är därmed Sveriges största. Tänk om det var något mer spektakulärt, tänker jag. Att det var aliens som pluppat ner stenarna från deras UFO. Det hade varit något. Men Sveriges största skeppssättning, det är ju inte fel det heller. Men varför heter det då Ale stenar, undrar jag? Betydelsen ska troligtvis tolkas som Atal ås stenar, det vill säga stenarna på den väldiga åsen, och då tänker man på Kåsebergaåsen. Men även en tolkning där förledet är besläktat med gotiska Als tempel har föreslagits. Och det låter ju mycket häftigare. Sådär ja. Då är vi framme vid Ale stenar uppe på Kåsehuvudet. Så jag letar efter en bra start- och landningsplats för drönaren. Jag tänker att jag vill inte gå upp liksom mitt bland allt folk. Och kanske inte flyga heller så mycket just efter sluttningen ner mot vattnet. För det är sådana här hanggliders där borta som kanske skulle kunna bli lite störda av min drönare. Så att jag går iväg en liten bit. Jag kan hitta någon bra plats där man kan lyfta. Sådär. Jag tror att jag har hittat en bra plats för start- och landningsplattan kanske. Eventuellt får jag lyfta från ryggsäcken. Den kanske går bra. Vad tror du?
kanske ska kunna funka. Lyfta ifrån den i alla fall. Kanske inte landa på den. Men... Vad tror ni? Är detta en bra idé eller? Kommer det gå åt skogen? Av med propellerskyddet. Fäller vi fram de små goda vingarna. Så där. Oj. Frågan är hur populär jag kommer bli egentligen vad jag lyfter upp med den här drönaren. Frågan är hur populärt det kommer bli när jag lyfter med den här drönaren här mitt överallt. Ja, ska jag se. Det här tror jag kommer funka. Eller vad tror ni? Det är möjligtvis själva landningen som kan bli lite trixig. Jag har hört att man kan ta ner den i handen så, men det har jag faktiskt aldrig testat. Det kanske man behöver lära sig när det är lite trixiga förhållanden. Ja, vi får se. Point of interest kör vi där. Kör vi så. Inga flyg i luften nu. Nu finns chansen att göra en fin handlandning. Oh yeah, det gick ju bra. Och här kommer lite blandade bilder. Jag har använt objektiv 135 mm 2,0 L och ett 2470 4,0 L. Och kameran är Canon EOS R. Sådär ja. Jag har varit och flugit lite grann i Kåseberga och tagit lite goda kort. Och ni som undrar så var det faktiskt så att jag kollade med Länsstyrelsen innan eller jag kollade på webbsidan om det var okej att flyga med drönare och det var det. Det var inga problem. Så nu går vi ner mot hamnen där. Det kan vara lite musikunderhållning och lite andra trevligheter. Då ser vi stanna till och gottar till lite grann, tar någonting att dricka kanske. Ja, vi får väl se vad som händer och fötter. Ja, man hör ju massa musik och annat där. Ha, riktigt trevligt.